som ett lasom. Alla personalen här på Rosas Café 13 är helt fantastiskt. Jag har fått sån underbar service hela kvällen. Jag vill tacka alla er som har kommit hit. Vilket som satt oss på spåret. Tommy som har inspirerat oss. Och alla andra som har hållit oss sällskap. Alltid kul som vanligt att spela i Rom. Tack ska ni ha, tack ska ni ha. Thank you.